Hi and welcome to my journey to London town. Brödrepriset kom mig till Heathrow and I was so happy to be there. Sminkar mig lite inför studion. Varför sminkar jag mig alltid mer när utomlands? Jag vet inte. I wanna look hot. Det här var första dagen i studion tillsammans med Jake Gosling. Han har skrivit bland annat ja, Thinking Out Loud med Ed Sheeran. Det var så att säga plaques everywhere. Sen gick jag och kollade på Sara fucking Larsson. Hon spelade på Roundhouse i London och det var otroligt, var fullsatt. Alltså Sveriges stolthet. Efteråt så drog vi ut, där min syster. Vi drog faktiskt ett box, men där kan man inte filma. Och det har varit skitstelt. Här var dagen efter, mådde piss. Men jag skulle ändå till studion så att jag fixade mig. Och det var allt för London.